Ja. Vänta, ett minut, okej. Okay. Det är Schmid, man. Schmid! Squack, squack! Faken är gör på. Faken är gör på. Det är lada och busky. Det ska jag högt. Oj. Jag taktar Mark. Sorry, jag behöver inte. Tisse tryne. Okej. Drog du verkligen fram damm? Ja, det... Nu är det nul nu. Kommer man väck? Oh my god, Atle. Fuck you, Mark. Sorry. Åh, jag skulle få mig till att slå alla männen eller lagarna så kommer de så. Ligger fan. Ja. Det var lite kanske inte skulle vara så kockig och pinna till att slå alla männen med lag. Gör det en gång för jag skulle ju klara bommarna för det hade varit kul mål. Ja, det hade det. Det hade varit jävla kul faktiskt. Det är så hver dag jag får till den här grejen här, men... Åh, jag har... NEJ! Mark ska säga vad. Mark? Ja, det bör du vara. När jag först ser med ett skudd på mål, då ska jag inte någon save liksom. Det är inte så ofta det sker. Ooh! Och så skiter han där. Åh, shit, jag leder ju, fan.
2 poäng. Det är bara hej som har skort. Oh, yeah. Daj. Kock jävla mord. Man har det boost. Peace. Ja, indeed. Fan, det så sker! Nej! Hyping Finland. Han är ju här, han har missat dem. Mark, vad är sagt om att rädda målen mina? Det håller sig på att skåra där, men okej. Okay. Nej, men det spelar som en roll. Okej. Bra, Mark. Jag skulle behöva bara se den borta eller och så kom någon och tog den. Eller alla. Kan fan det va?